Okej, vår sista. Sista låten. Och ni ska sjunga med, tänkte jag. Nu försvann alla igen. Ni kommer fram. Ja, kom. Obey your master. Okej, nästa låt heter Kill or Be Killed. Den har några hört. Ja! Ja! Han har hört det. Han har hört det. Kill or Be Killed! Ah! Våra grymma bassist Adam ska öppna låten. Hallå! Ja! Ah!